Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare, det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom själva innehållet i poddens jubileum, som omfattade flera delar med en panel av så kallade experter. Vi avslöjade det pinsamma i att de flesta frågorna kom ifrån redan insyltade mörkläggare, som ställde uppenbart vilseledande och irrelevanta frågor. Några frågor var verkligen intressanta och till och med hade relevanta förslag på händelser och märkbara avvikelser, som verkligen hade kunnat göra någon skillnad. Men den helt eniga mörkläggande truppen lyckas då flytta fokus till helt irrelevanta saker ändå. Helt utan att kritiskt granska varandras uppgifter. Gunnar fick som vanligt vara den drivande och den andra så kallade experten fick bära dumstruten och ställa upp på att pinsamt värdelöst argumentera för alla möjliga villospår, som mörkläggarna försöker hamra in, genom att upprepa dem till folk tröttnar. Ännu en gång är det väldigt viktigt i ett folkbildande syfte att lyfta fram allt som inte sades i programmen, som Theo, Sydafrika, Craig, Anthony, Engströms stoppande av Söderström, Holmers insats under mordnatten, som ingen annan hade kunnat klara av i den situationen. I denna del kommer vi att fördjupa oss i saker som dök upp i det sista panelprogrammet. Det handlar nämligen att ur ett vittnespsykologiskt perspektiv gå till botten med vad den ledande och drivande mörkläggaren, Gunnar Wall, egentligen vet och vad han borde inse, men tydligt inte gör. Det är nämligen så att väger man upp den informationen som man vet att Gunnar besitter, eftersom han varit frispråkig med det i så många år, och samtidigt bildar sig en uppfattning i vilket mönster som finns i hur Gunnar formulerar sig i många situationer och även lägger till nivån på Gunnars intelligens, så går det att dra väldigt långtgående slutsatser om hur avslöjande det är att Gunnar har full koll på vad som verkligen hänt kring mordet, mörkläggningen och utredningen. Det går nämligen inte att undvika sanningen och det verkliga händelseförloppet så konsekvent utan att verkligen förstå vad som har hänt. Det är här man får lägga olika detaljer, Gunnars utsagor om dessa i olika vågskålar och sedan göra en rimlighetsbedömning. Hoppas verkligen att ni tar till er av detta förfarande. Det kan nämligen hjälpa till att avslöja personer som borde veta mer än de ger sken av och utmana dem som låtsas som att de inte gör det. Inom brottsutredning är detta ett mycket effektfullt verktyg. Som exempel tar vi med oss från förra delen att Gunnar har vetskap om den möjliga stay-behind-övning som skulle ha skett på mordkvällen. Även om han blandar in andra personer i uppgifterna för att låtsas distansera sig, så väljer han till och med ut uppgifterna till sin mörkläggande bok, vilket innebär att han i alla fall står bakom dessa. Stay-behind-övningen knyts ihop med vittnet på Klarabergsgatan, vilket är ett mycket bra exempel på att något oförutsett inträffat. Men
Gunnar undviker totalt att lyfta det viktiga med alla dessa uppgifter i förhören, att i princip alla uppgifter var förvanskade i samband med det första förhöret. Med Gunnars kunskap kring materialet i utredningen är det inte rimligt att tro att Gunnar inte kan dra paralleller till andra vittnen som råkat ut för detta, som Robert Gustafsson eller vittnet Marianne Unger på Johannesgatan. Tror man att Gunnar bara missar detta, gör man ett stort misstag och underskattar helt en mörkläggare. Ett annat exempel ni säkert minns, som Gunnar drar upp under panelfrågorna, är att Gunnar till och med lyfter fram att en ensam galning kan ha varit fokus från utredningen, just på grund av alla hemligheter med den topphemliga Stay Behind-organisationen. Hur långt är då steget för Gunnar att lägga ihop dessa uppgifter och i alla fall överväga att tidiga förvanskade vittnesuppgifter i utredningen skulle kunna motiveras av att det fanns något runt Stay Behind som behövde skyddas, och därför fick utredningen rikta in sig på en ensam gärningsman? Gunnar är väl medveten om hur känslig det topphemliga samarbetet med väst var under kalla krigets dagar. Nu går det kanske inte att säkerställa att Gunnar faktiskt läst boken Den dolda alliansen för att om möjligt ännu mer förstå att Gunnar verkligen har underlaget för att förstå dessa samband, men det behövs verkligen inte när man väl har erfarenheten av hur Gunnar stängt av mig 2 gånger från sin blogg. En gång för att ha försökt visa bilden på Theo och skissen på Grandmannen, samt en gången jag drog ner byxorna på mobbtrion Wall, Hasselbom och Kjellberg. Det är med hela denna kunskap om den drivande mörkläggaren som en fråga i det sista panelavsnittet blir så otroligt intressant. Det är när en Staffan Gunnarsson ställer frågan om Gunnar tror att Ingvar Carlsson sitter inne med svaren kring mordet. Redan i frågan ges det exempel på högt uppsatta företrädare som Carlsson och Leijon och hur de kunde fortsätta sponsra Holmér och Ebbe Carlsson i efterspelet kring mordet. Det lyfts även frågan om varför Ingvar Carlsson aldrig fått några skarpa frågor om detta. Märkligheter som också lyfts fram är att Ingvar Carlsson, Löfven och Mårten Palme trott på Christer Pettersson och efter Filters avslöjande unisont ändrat sig till att peka ut Engström. Här börjar alltså Gunnar med att försöka påstå att han försökt få en intervju med Ingvar Carlsson, men Ingvar skyller på att han inte kommer ihåg de här sakerna längre och vill därför inte svara på frågorna. Gunnar fortsätter att lyfta fram att Ingvar Carlsson har uttalat sig om att han var orolig för att mordet var organiserat och att det skulle kunna skada det svenska samhället. Gunnar tror att man ska förstå Ingvars agerande som en form av skadehanterande som innebar att utredningen skulle hamna i händerna på någon han litade på, som då blev Holmér och Ebbe Carlsson, som redan hade försänkningar inom det socialdemokratiska partiet. Det är för Gunnar uppenbart att Holmér och Ebbe hade fullt stöd från Ingvar Carlsson och att Ingvar varit mycket mer informerad om vad han har låtsats om i efterhand. Ingvar Carlsson skulle alltså varit orolig för att utredningen skulle komma in på känsliga saker som den inte fick göra. Gunnar lyfter fram ett förhör med Lisbeth bara veckor efter mordet om att mordet skulle ha internationella motiv, och det menar Gunnar skulle kunna gjort saker mycket mer känsliga. Vidare försöker Gunnar lyfta fram Bofors som skäl, men samtidigt slätar han över Ingvars inblandning med att han kanske inte visste om detaljer runt mordet, men fick i alla fall hantera den känsliga situationen efter mordet. Gunnar drar sedan upp sin första bok Mörkläggning, som vanligt för att sälja fler exemplar av den, men nämner redan i den boken om förhållandet mellan regeringen och Palmeutredningen, speciellt i förhållande med Ebbe Carlsson-affären. Gunnar har dock väldigt svårt att se saker på något annat sätt än att utredningen förstördes, just på grund av att man var rädd för vad som skulle hända. Överslätande menar Gunnar att det nödvändigtvis inte skulle ha handlat om att det skulle vara baserat på om sanningen kommer fram, utan bara om vissa frågor väcktes, eller vissa spår lyftes fram, som då skulle ha orsakat fruktansvärda kriser i det svenska samhället, som man inte ville ha. Vidare drar då Gunnar upp, som vanligt via någon annan, i detta fall åklagare Petersson, om att det kan vara något så känsligt som Stay Behind kan ha legat bakom mordet som skulle legat till grund för nedtystningen.
Gunnar lyfter verkligen fram hur känsligt som Stay Behind hade varit just vid den här tiden, när ingen ens visste om att det fanns i Sverige, och hur det hade blivit en explosion i svensk politik om sådana frågor hade kommit upp på något sätt. Gunnar avslutar genom att uttala sig generellt om politiker, att de inte är så intresserade av att låta människor få reda på sanningen, utan det handlar bara om hur de ska hantera en krissituation. Det är något som Gunnar ser politiker göra i många sammanhang och menar att det då inte är så svårt att tro att det inte skulle vara likadant även vid ett statsministermord. Försöker vi analysera och förstå vad Gunnar lyfter fram när det gäller Ingvar Carlsson, så verkar Gunnar ha förstått det mesta. Han försvarar och förklarar att Ingvar skulle kunna ha skäl att tysta ner omständigheterna kring mordet och lyfter fram Stay Behind som ett mycket rimligt alternativ, just baserat på hur hemligt det var i Sverige vid den här tiden. Även om Gunnar löjligt nog, med dåliga argument försöker vifta bort att det skulle ha med sanningen att göra, så har vi som tur i andra framträdande uttalanden som gör detta gällande. Det som både ska skaka Sverige i grunden, och bästa vore om sanningen inte kom fram. Här blir det bara pinsamt att Gunnar försöker lyfta fokus från sanningen till känsliga frågor och spår. Är inte polisspåret, som kanske skapat flest rubriker genom åren, ett mycket känsligt spår i så fall? Är det inte kris i ett samhälle om utpekade svenska poliser anklagas för att ligga bakom landets statsminister? Resonemanget blir pinsamt avslöjande. Det är verkligen här man måste försöka förstå hur otroligt snåriga Gunnars resonemang blir, när han har precis alla detaljer och förutsättningar, men trots allt detta förminskar saker, istället för att bara konstatera det självklara i att Stay Behind var just den topphemliga organisationen som behövde städas bort. Att det handlade om motiv som regeringen låg bakom, att det verkligen handlade om att utredningen sköttes av personer som var starkt knutna till Socialdemokraterna. Att allt detta faktiskt både förklarar Ingvar Carlssons agerande, men även att han visste om så mycket mer än vad han själv försöker ge sken av. Att det verkligen handlade om att bortstädningen av mordet och jagandet efter ensamma galningar var bättre än att utlösa katastrofer med internationella inslag. På riktigt kan verkligen inte alla se att Gunnar har full koll på vad som hänt, men vägrar medvetet och avsiktligt att dra streck mellan de få kvarvarande punkterna. Det går inte att snitsla sig mellan alla dessa konkreta uppgifter utan att verkligen veta vad som hänt. Sådan otur har inte Gunnar när han tänker. Då går det inte att skriva böcker där han redan lyft fram mötesscenariot, samtidigt som han lyfter fram Elvin Gruvedals uppgifter om att grannmannen och gärningsmannen hade helt olika signalement och karaktäristika. Det går inte att i samband med att jag redovisar Engströms verkliga förehavanden på mordkvällen för Gunnar bara få till svars, det är du ensam om att tro. Inga nyfikna frågor. Inga frågor om vilka belägg som finns. Inga frågor om vilken kunskap som ligger bakom framstegen. Personligen, när jag kommit så långt i det egna utredandet så menar jag att det finns tydliga motiv i det Gunnar faktiskt lyfter fram i och med Ingvar Carlsson som frågan gällde. Med tanke på Ingvars fortsatta framträdanden i olika sammanhang. Hans uppenbart goda minne under intervjuer. Hur statsmedia och andra pinsamma kanaler knappt ställer kritiska frågor, så framträder verkligen ett överdrivet gullande med den personen som sitter på sanningen kring mordet på vår statsminister. För mig blir det inte så svårt att dra slutsatsen med Gunnars resonemang att det finns ett motiv i att etablissemanget försöker skydda Ingvar från ett avslöjande kring att han är väl medveten om vad som hänt. Det är till och med så att det kanske är Ingvars bortgång vi väntar på, för att sanningen ska kunna komma fram. Speciellt som det funnits perioder när ingen annan velat kliva fram och ta ansvaret för skenutredningens havererande. Mer om det kommer vi komma till framöver. Det är verkligen en sådan djupgående analys av en av de mest framträdande personerna vi har kring Palmemordet, som verkligen ger de belägg som behövs för att alla äntligen ska få kunna ta del av förklaringen hur vi alla blivit lurade under alla år. Hur långa låtsasfaktabaserade monologer har hjärntvättat oss? Hur guldspadar regnat över de som bedragit det svenska folket, på det fyndigaste sättet?
hur de mörkläggande har skrattat bakom ryggen på oss och skrattat på vägen till banken, när de berövat oss våra pengar för att betala för vår egna hjärntvätt. Försök förstå hur det kan frågas och svaras i timtal i en podd med så kallade experter utan att man kommer sanningen närmare. Det är här man måste ställa sig väldigt övergripande frågor om de personer som sitter där och bara håller med varandra. I just den diskussionen finns det en intressant fråga i det sista panelavsnittet som avslöjar väldigt mycket. En som kommer från Fjodor Axelsson. Om de i panelen tror att mordet kommer att lösas. Det blir den obehagliga programledaren som väljer att ta till orda, trots att han ställde frågan. Ska man då misstänka att han då har något viktigt och uppseendeväckande att säga, så vad landar han i? Programledaren tror inte att mordet kommer att lösas, eftersom då måste utredningen öppnas igen. Som exempel tar alltså programledaren upp ett samtal med Gunnar som handlar om vägsaltsmannen som skulle haft en del emot sig, men trots det så öppnades inte utredningen upp. På riktigt. Ett pinsamt planerat villospår, baserat på helt irrelevanta grunder, tar alltså programledaren upp som ett exempel för att utredningen inte längre kommer att öppnas. Argument nummer 2 blir bara ännu värre när programledaren argumenterar för att en lösning inte kommer innebära att allmänheten kommer att enas. Det är bland det dummaste jag hört. Det är alltså bara så länge som många tycker olika, som det inte går att få fram förklaringen bakom mordet. Avslöjar inte det bara vad han själv håller på med, att fortsätta desinformera och på det sättet hindra att alla kan samlas kring en förklaring som är det mest rimliga och relevanta med tanke på alla belägg som finns tillgängliga. Vidare skulle då förklaringen vara att det är så många personer som investerat så mycket tid och energi i sina egna spår, vilket skulle kunna hindra sanningen att komma fram. Vet inte om programledaren syftar på Dammegård, Hedberg, poeten, ljudförvrängaren eller Gunnar eller Borgnäs. Därför landar alltså programledaren i att det inte kommer gå utan att det finns ett 100% bindande bevis, som DNA eller liknande. Så programledaren är mycket skeptisk. Märk väl vad som var så viktigt att lyfta fram, att han tog initiativet. Sammanfattningsvis är problemet alltså att folk inte kommer kunna enas om en lösning. Det oavsett om det finns en verklighetsbaserad förklaring som både förklarar detaljer i många oskyldiga vittnesutsagor och förklarar en rimlig bakgrund till helheten, till både mordet och den efterföljande mörkläggningen. Programledaren menar att om ett så välgrundat spår som vägsaltsmannen inte kan öppna upp utredningen, kommer inget annat göra det. Vi kommer alltså inte kunna förvänta oss att en 36 år skenutredning skulle öppnas igen, när en svensk och en sydafrikansk regering uppenbarligen har lagt locket på. Det enda som kommer få programledaren att ändra sig är om en teknik som DNA, som inte ens användes på den tiden, vilket programledaren såklart är medveten om, skulle kunna säkerställa 100% bevis. Det är verkligen här man måste ställa sig frågan, varför håller programledaren på med detta heltidsjobb, och har gjort i flera år, om han inte tror på en lösning. Han har inga problem att måla ut en av de mest utsatta vittnena som en girig, bekräftelsesökande, psykisk labil, mytoman i bara farten. Ett vittne som egentligen var en verklig självisk hjälte från mordkvällen. En programledare som inte har några problem att måla ut andra vittnen som mytomaner för att krydda sina historier över tid, bara för att polisen har förvanskat vittnets uppgifter redan kort tid efter mordet. Försök att verkligen fundera på rimligheten i att bete sig på detta riktigt smutsiga sätt. Kombinera det med hot om nedstängningar av YouTube-kanaler, polisanmälningar och utmålande av kritiska röster, som tjuvar och kriminella. När han inte ens tror på en lösning. Det kan bara förklaras av att det handlar om ett jobb. Möjligen en roll som intagits av en psykiskt obehaglig person, som funnit något sätt att få bekräftelse och inflytande, i brist på personliga tillkortakommanden. Det är alltså både agerandet och avsaknaden av verkligt motiv, som avslöjar denna obehagliga personen. Något rimligt och vettigt svar på frågan om lösning hade han såklart inte.
Det handlade bara om att retoriskt försöka pådyvla sin egen hopplöshet på alla som lyssnar på de värdelösa argumenten. Vidare är det MOP-spanaren som tar till orda och såklart stämmer in i resonemangen. Samtidigt lyfter han då den relevanta frågeställning om vad de egentligen gör där, om de är så pessimistiska. När de snudd på autistiska och hånande skratten har lagt sig blir MOP-spanarens argument att det handlar om att vända på varje sten. Det är mer spännande med true crime än en spännande roman. Det är alltså bara spännande, inte att han tror det kommer lösa sig. Det ska visst handla om att MOP-spanaren ska vara en agnostiker och inte ha någon teori, någon gärningsman, utan det handlar bara om ifrågasättande. Arbetet handlar om att skala bort saker istället för att hitta teorier. Det ska handla om den berömda Ockhams rakkniv som blivit synonymt med mörkläggare när det gäller Palmemordet. Vi kommer återkomma till den diskussionen framöver för att den beskriver så väl hur begreppet utnyttjas för att slå ner på alla lite mer komplicerade förklaringarna som självklart omgärdar ett olöst statsministermord. Även MOP-spanarens resonemang faller helt på sin egen orimlighet. För den som följt serien på denna kanal har MOP-spanaren, Jean Esposito, Johan L. varit aktiv i olika forum under väldigt lång tid. Speciellt på Flashback, som är det forum som han bevakar för mörkläggarnas räkning. Som tur är det bara att gå in där och söka upp hur aktiv MOP-spanaren varit under alla år, och fortfarande är. Det går att läsa om de fruktansvärda påhoppen som han gör på alla de som försöker lyfta fram avslöjanden runt Palmemordet. Det går att läsa i kommentarerna hur MOP-spanaren har tagit till sig av min tidiga utredning, redan i textform, men då haft mycket få sakliga synpunkter på innehållet och avsiktligt och medvetet ägnat sig åt samma typ av idiotförklarande och smutskastande som blivit den vedertagna strategin i mörkläggarnas agerande. Det är även här argumenten om att bara ifrågasätta andra, under så lång tid, utan att själv ha några teorier eller gärningsmän, blir så orimliga i sammanhanget. Som jag tidigare förklarat, så respekterar jag mer en person som har en teori, med faktiska argument man kan diskutera och vrida och vända på, än någon som bara påstår att jag ser gröna gubbar, så fort jag ifrågasätter materialet i skenutredningen. Vi har även redan gått igenom de pinsamma försöken av MOP-spanaren att trolla bort Söderströms tider och att vittnet Jeppsson inte promenerat runt upp på åsen och letat en gärningsman, i alla de minuter som gjorde. Att MOP-spanaren i denna paneldebatt på ett så pinsamt sätt fick axla poetens påhittade mysterier vid mordplatsen, kommer förhoppningsvis skammen åtgärda, när de autistlika skoven lägger sig. Sedan är det den bekräftelsesökande programledaren som kliver in och inte helt förvånande, inte heller tror på en lösning med argumentet att det är så ovanligt att fall som detta blir löst efter så lång tid. Om det sker handlar det om teknisk bevisning och oftast DNA. Vilket till och med programledaren säger inte är en faktor i det här fallet. Sista hoppet för programledaren dog i juni 2020 när presskonferensen hölls. Märk väl, det är alltså ingenting som hindrar att programledaren fortsätter att lägga lika mycket energi på regelbundna poddavsnitt, Palmekonferenser, Palmevandringar. Är inte det märkligt? Samma programledare som för 7 år sedan redan sprang runt, grävandes i arkiv, med den tidigare husexperten på uppdrag av Gunnar Wall. Även denna programledare har inga teorier, spår eller gärningsmän att luta sig mot, eller tycker är mer intressanta. Men att sälja in alla sina andra poddar, det gör han så fort han får tillfälle. Direkt efter denna helt hopplösa motivering måste såklart den obehagliga programledaren kliva in igen för att lätta upp den ödesmättade stämningen som blir helt orimlig i sammanhanget. När 3 av 4 personer inte ens tror på en lösning av helt olika, helt irrelevanta skäl. Pinsamma upprepningar om teknisk bevisning som de redan vet inte finns. Att det enda som finns är de utplacerade kulorna, krutstänk, men ingen DNA. Det skylls även på att NFC inte längre säger att de har kulorna som bevis.
Hoppas verkligen att ni förstår vad det handlar om. Det handlar bara om att visa på en enad uppgivenhet, hopplöshet, en ouppnåelig uppförsbacke som ska göra att folk tappar intresset och ger upp sökandet efter svar. Retoriskt ska de som har sådan koll, hållit på med det så länge, förmedla en uppgivenhet, så andra ska förstå att det inte är någon idé. Inga spår är mer intressanta. Inga märkliga avvikelser runt mordet eller Holmers agerande i utredningen är längre saker som det går att fördjupa sig i. Det är pinsamt. Det är genomskinligt. Det är ett uppenbart mörkläggande och vilseledande agerande av nästan hela poddenpanelen. Så då blir det mycket intressant om vad Gunnar säger om det hela. Redan i Gunnars inledning blir det bara ett tveksamt jaha med följande skratt från panelen. Gunnar vill då argumentera emot det som panelen redan uppgivet lyft fram i enad form. Gunnar är nämligen mer optimistisk, med argumentet att om folk som vet någonting börjar berätta, så finns det en möjlighet att vi får reda på sanningen. Gunnar är övertygad om att det finns folk som vet mer, oavsett om det är en ensam gärningsman eller om mordet var organiserat. Det kan handla om de som varit inblandade i mordet eller personer i deras omgivning. Det kan vara uppgifter som berättats, skrivits ner, till och med sådant som kommer fram efter någons död. Personer kan ha varit tysta av omsorg, rädsla för vad som händer om de berättar någonting. Gunnar fortsätter som vanligt att linda in uppgifter i att det kan vara villospår som människor kommer med, men att det också kan vara riktiga och relevanta uppgifter. Vidare fortsätter Gunnar med sitt svammel om hur uppgifter skulle kunna knytas ihop i ett större sammanhang som skulle kunna stärka viktiga uppgifter, men på Gunnar låter det som att det fortfarande finns en utredning som skulle ta sig an sådana uppgifter. Vet inte om Gunnar missade att skenutredningen är nedlagd när han så allmänt svamlar på om hur något hypotetiskt skulle kunna hända. Gunnar fortsätter märkligt nog att lyfta fram hur viktigt Palmemordet fortfarande är för många. Hur ett stöttande samhällsintresse skulle vara ett stöd för att någon skulle våga kliva fram och berätta vad de vet. Gunnar tar vidare själv upp utmaningen med att skenutredningen är nedlagd och att folk då inte har någonstans att vända sig. Gunnar lyfter även att det kan finnas en poäng att personer då vänder sig till enskilda skribenter eftersom tipsen annars bara hamnar i en låda hos någon myndighet. Avslutande menar Gunnar att så länge det finns ett så stort intresse för Palmemordet så finns det en potential att verkliga tips kan dyka upp. Även information i Palmeskenutredningsmaterialet skulle kunna bidra med något, bara någon flitig lyckas avkoda någon information bland allt det maskade materialet. Sedan faller Gunnar såklart så lågt igen när han lyfter fram villospåret, väggsaltsmannen, som vi bara lämnar därhen. Summerar vi vad Gunnar lyfter fram här, så blir det tydligt att Gunnar är övertygad om att det finns personer som av olika skäl inte vågar kliva fram. Det finns en poäng att vända sig till något annat än myndigheter, som inte verkar intresserade av att gräva vidare. I andra hand verkar Gunnar själv inte lyfta fram det överdrivet maskade Palmeskenutredningsmaterialet som en viktig källa för att hitta tips. Men Gunnar har inget intresse av att opinionsbilda kring det. Men det blir alltså i kontrasten mellan Gunnars uppfattning om att Ingvar Carlsson vet mer, att stay behind kunde varit just det motivet som gjorde att politiker och de som de litade på skulle kunna mörklagt och styrt utredningen åt en ensam gärningsman, som det blir så tydligt med de andra uppenbara tomtarna i panelen. Det är nämligen ingen som ifrågasätter Gunnars uppfattning. Fråga vad han menar med att personer vet mer än de vågar berätta. Finns det inte i detta läge en stor möjlighet att lyfta fram vittnet utanför Grand som personligen blev hotad av en Palmeåklagare, när hon inte ville gå med på att tänka på änkan? Flera vittnen som fått sina tidiga utsagor förvanskade av skenutredningen, som de upptäckt när de begärt ut sina egna uppgifter. Här sitter bara podden och är avslöjande helt hopplöst uppgivna. Förstår ni inte vilka belägg det är för att de redan är avlönade mörkläggare, som tjänar extra mycket på att fortsätta tigga och bedra vanliga okritiska personer, bara för att de fortfarande sitter på det engagemang som Gunnar bekräftar fortfarande finns?
Så vad är motivet till att Gunnar är optimistisk och podden helt hopplösa? Motivet kan mycket väl vara ekonomiskt. Gunnar kan fortsätta koka ihop fiktiva fallskärmsjägarhistorier och sälja både böcker, ljudböcker och föreläsningar. Fortsätta hitta på historier om hur dumma och outbildade som Palmeskenutredningens representanter var de sista åren kring utredningen. Då är det väl en mycket god idé från Gunnar att hålla ett engagemang uppe bland alla de man ska fortsätta att bedra. Är det svårt att se rimligheten i det? Gunnar vet ju att alla journalister redan är insyltade och nedtystade. Det finns ingenstans för någon med avslöjande uppgifter att vända sig. Enda sättet verkar vara att försöka nå ut med information via egna kanaler och vägar, trots att myndigheter fortfarande har stora möjligheter att begränsa spridningen av det innehållet. Återigen, går det inte att bortse från Gunnars egna agerande i samband med att jag försökt lyfta fram relevanta avslöjanden på hans blogg. Hur Gunnar ifrågasatte materialet runt Theo och vägrade att ens släppa en bild för diskussion på hans blogg. För att även beskriva hur vilseledande poddens välregisserade jubileumer, så följer såklart frågan om mordet kommer lösas upp med en fråga om vad som skulle krävas för att utredningen skulle öppnas upp igen. Inte helt oväntat kommer då villospåret Vägsaltsmannen upp som på något sätt ska framställas som ett relevant exempel, det som redan primats i flera resonemang. Att svenska och sydafrikanska regeringar tillsammans lagt locket på är såklart ingenting som panelen tar upp. Just den informationen som Göran Björkdahl spelade upp en inspelning av i Stocklassas serie. Även nästa fråga i podden, från en mörkläggande frågeställare Andreas Lundgren, upprepar frågan om vad som skulle krävas för att komma vidare. Då kliver båda programledarna fram och självförhärligande menar att det är just de som gör det viktiga jobbet. Att det inte handlar om att det ska gottas i det, eller att det ska tjänas pengar på det. Högtravande och mästrande ska det handla om att unga människor som växer upp ska förstå, och att det handlar om att hålla händelsen vid liv. Det gör de alltså genom att måla upp och hänga ut vittnet Anna Hage som en girig bekräftelsesökande, psykisk labil mytoman. Är det verkligen det som unga människor ska ta till sig av genom att lyssna på poddens 400 avsnitts hjärntvätt? När sedan samma mörkläggande frågeställare börjar lika in Engströms inblandning, oavsett om han var gärningsman eller inte. Det blir så otroligt tydligt att argumenten för att alla redan kända personers förkärlek för sina egna spår ska stå i vägen för en möjlighet att överväga Engström som gärningsman. Det blir helt enkelt så genomskinligt och tydligt för vilken sida som frågeställaren befinner sig på, med denna svaga argumentation. Att fortsätta hävda att det är ett verk av en ensam gärningsman, trots alla uppgifter som motsägelsefullt omgivit utredningen, blir bara ytterligare belägg för en agendasättande frågeställning. Det enda intressanta i frågeställningen blir hur Gunnar själv går igenom sina egna insatser kring Palmemordet, där han menar att han knappt tjänat pengar på sina böcker och inte ens tjänar pengar på bloggen han driver, trots all reklam som finns på bloggen. Blir det trovärdigt, tycker ni, att Gunnar gör detta i princip ideellt? I nästa andetag fortsätter Gunnar att hänvisa till just hans blogg för vidare skendebatter om Engströms varande. Blir det då inte väldigt avslöjande motsägelsefullt? Att skendebatten om det flyende och förväxlade vittnet Engström som eventuell gärningsman har förpestat hela Palmemordsdebatten under så många år, och Gunnar, Lampers och Thomas Pettersson tjänat stora pengar på att hålla denna skendebatt vid liv, trots att närstående till Engström har fått lida så otroligt för hur de misskrediterat Engström när han inte längre kan försvara sig. Vidare ska MOP-spanaren börja mästra om hur ofta han stöter på personer i olika forum som blir kära i sina egna teorier och sin gärningsman. Det tycker han är ett problem. När det gäller Engström så lyfter MOP-spanaren fram GW Perssons uttalande, som gör Engström mer skada än nytta, på samma sätt som åklagaren valde ut några specifika uppgifter om Engström, men lämnade mycket annat åt sidan som talade mot Engström. Här stämmer den obehagliga programledaren in,
såklart, och hackar även han på åklagaren som även har ett ansvar att lyfta fram material som talar mot. Det finns överhuvudtaget inga viktiga och relevanta frågeställningar i just detta sammanhang om varför åklagaren bara valde ut vittnen Jeppsson och Nieminen för att styrka Engströms varande vid mordplatsen och uppe på åsen. Det som verkligen belägger att det var Engström som sprang upp för trapporna och ner för David Bagares gata i sin flykt från gärningsmannen. Det är just dessa diskussioner som verkligen borde lyftas fram i sammanhanget, men inte görs. Som en av de sista frågorna i programmet så undras det om Palme höll på med något känsligt i samband med mordet som skulle kunna ha spelat roll. Med tanke på vad vi hört Arnold Sundqvist berätta på Sveb TV så borde verkligen de uppgifterna kunna lyftas in här. Att Palme smugglade svenska Robot 70 till Iran via Bulvan-företag i Malaysia, där de inblandade var högt uppsatta tidigare svenska säkerhetspoliser, bara en kort tid före mordet, borde verkligen vara något som skulle ha tagits upp i sammanhanget av någon av de 4 panelmedlemmarna. Gunnar lyfter till och med upp vapen och Iran, men att det då bara hade med Reagan och Contras att göra. En händelse som utspelade sig i stora drag efter att Palme blivit mördad. Pinsamt genomskinligt mörkläggande. Som vanligt hinner även podden Idiot förklara mötesscenariot genom att utmana Gunnars uppfattning om det, genom att ledande fråga om han har omvärderat det. MOP-spanaren kliver såklart in och understödjer frågeställarens fråga genom att argumentera för att han inte förstår varför ett möte skulle ha ägt rum. Detta oavsett om MOP-spanaren i andra sammanhang har blivit presenterad för en av Olof Palmes vänner från Kreta, som också stämmer väldigt väl överens med en skiss på en man som utanför Grand Syntes letar efter Palme, på ett ogenerat sätt. Samma person som i beskrivningen i skisserna, mycket väl liknar den person som vittnen lämnat avslöjande uppgifter om även på mordplatsen. Allt detta förkastar MOP-spanaren, som han inte förstår bakgrunden kring. Att det skulle vara långsökt, när skulle det vara bestämt, vad skulle det ha handlat om? MOP-spanaren menar samtidigt att han skulle kunna omvärdera sin uppfattning. Hur pinsam och skamsen lyckas man framställa sig själv, när man argumenterar och agerar så genomskinligt avslöjande mörkläggande. Programmet avslutas med en frågeställning där Sydafrika för första gången nämns i paneldiskussionen, men då bara i formen av den helt orimliga kopplingen till Bertil Wedin. Det blir ett löjligt försök att blanda in Sydafrika i ett så taffligt sammanhang, med en koppling som knappt finns och som vi redan redogjort för på kanalen, aldrig har varit aktuell mer än i media, Stig Larssons och Stocklassas huvud. De sista frågorna i programmet kommer från en Bengt Hahn, som även han varit flitig i forum förespråkande Engström som gärningsman. Han har även tidigare varit delaktig i poddavsnitt, så vi vet precis vad frågorna ska antyda och handla om. De hoppar vi verkligen över, då de inte utvecklar något mer, utan bara handlar om att vilseleda ännu mer. Det ska ges möjlighet att lyfta fram alla de motsägelsefulla uppgifter som finns från vittnet, som ska fortsätta hamras in, som vi tidigare har redogjort på kanalen, så är det inte så svårt att reda ut de flesta signalementsuppgifter, om man väger in uppfattningen om att det är en Palme-skenutredning, som redan från början påverkat material och vittnen. De fortsatta patetiska försöken att hamra in Engström som gärningsman gör att vi redan stoppar genomgången av det sista avsnittet för denna gång. Det blir helt enkelt bara slöseri med mer tid. Vi har nu redan tydligt redogjort för vad som blir så otroligt uppenbart när vi analyserar hela upplägget kring jubileumsavsnitten. Att ens lägga tid på att höra hur programledarna i podden vägrar ta ställning för vem de tror är gärningsmannen och mästrandet i hur det skulle göra att de fastnar i något, vittnar bara hur löjligt påklistrat neutrala de ska framstå, trots alla övergrepp mot oskyldiga vittnen och andra sanningssökare de gett sig på i 400 poddavsnitt. Att de inte ska hålla på med gissningar och bara lägga fram fakta i största möjliga mån. Det blir såklart rent komiskt när den obehagliga programledaren kopplar ihop det viktiga i den neutrala hållningen med poddens anseende, speciellt som de torgför egna villospår i form av ynglingen, vilket programledaren redan tar upp som ett talande undantag.
blir det inte tydligt hur agendasättande alla utvalda frågor är i avsnitten. Frågor som är skapade av alla de personer som ingår i mörkläggningen. Det är bara att söka upp personerna i forumen och läsa vad de frågar eller kommenterar, så blir det så tydligt vad de har för upplägg och vilken sida de befinner sig på. Det är oftast i vilka de stöttar eller försvarar i olika inlägg och kommentarer som avslöjar vilken gruppering som de tillhör. Det är faktiskt skitenkelt att kartlägga. Speciellt de som kliver in och försvarar podden i allt de gör, utan att ens överväga de konkreta sakliga belägg som finns för poddens mörkläggande. Ofta är det också så i deras profiler man kan förstå vilken myndighet eller organisation de tillhör. Hoppas ni även märker vad som retoriskt ska genomsyra hela poddens agerande, förutom alla de vilseledande djupdykningarna i villospår. Att det ska verka så svårt, så hopplöst. Att det finns en chans, men då ska någon som vet något våga. De flesta som har fördjupat sig i Palmemordet blir dock väldigt snabbt medvetna om vad som hänt många personer. Jerry Martninger, Christer Pettersson med flera. Det är alltså med antydan om hot och misskrediteringar som vittnen och andra oskyldigt indragna blivit behandlade. Som jag tidigare redogjort för, så är det mycket anmärkningsvärt och avslöjande att personer låtsas inte ens tro eller har en vilja att Palmemordet ska lösas. Fundera själv på om du skulle vara delaktig i något som du inte tror på. Är inte det ett uttryck för att det bara är ett jobb? Är inte det medvetna och avsiktliga misskrediterandet av verkliga personer och relevanta uppgifter belägg för att det verkligen är i mörkläggningens tjänst de arbetar? Har de någonsin tagit upp avslöjanden som tagits upp på denna kanal? Ni vet, Boris Ersson nyfikna dokumentärfilmande i Sydafrika, Björkdals inspelning av när inblandade regeringar lägger locket på, åklagarens kommande besked i åtalsfrågan, som aldrig kan ha handlat om Engström. Carl Colbys uppgifter om en Stay-Behind-övning på mordkvällen. Varför är inte ens dessa frågeställningar intressanta nog att ta upp, om än för att motbelägga, granska eller kritisera uppgifterna? Därför att gör de det, så kommer de få ännu svårare att försöka blanda bort korten i de verklighetsförankrade uppgifterna. Det kommer då att bli väldigt tydligt i argumentationen. Det kommer då också avslöja sig själva i varför de inte ens tagit upp omständigheter i samband med tidigare framlyfta ämnen och detaljer. Det är därför som det blir ännu fler belägg när de i podden så totalt undviker att ens diskutera de mest relevanta uppgifterna och istället ägnar så mycket för preparerade frågeställningar som vi nu grundligt har gått igenom, nämligen de som handlar om ynglingen, vägsaltsmannen, Engström eller alla frågor som Gunnar kan knyta till sin bok för att kunna hjärntvätta fler. Med sina isolerade och högerextrema fallskärmsjägare som skulle ha lett till att Lisbeth pekade ut Christer Pettersson, Mårten medvetet och avsiktligt förändrade sina vittnesmål i linje med den Holmér för stunden tyckte skulle vara gärningsman. Hoppas ni även med alla de senaste avsnitten själva har bildat er en uppfattning om vilka roller de fyra har i panelen. Det som Gunnar säger ifrågasätts aldrig. Alla anpassar sig bara till de argument som Gunnar lyfter fram. Påklistrade i andra uppfattningar kan ändras på nolltid när Gunnar argumenterar för något annat. Det är uppenbart att Gunnar är den drivande i hela denna mörkläggning, låtsasexperten som rabblande bara ska vilseleda med tider, signalement och på sitt asociala autistlika sätt hånande skrattar och flåsar när andra samtalar, vittnar bara om en alldeles för insnöad mörkläggare. Den obehagliga programledaren ansvarar för de politiskt förankrade retoriska knepen och den bekräftelsesökande programledaren ska bara vara en kul kille som har så många andra poddar att saluföra. Det blir tydligare ju längre tiden går att alla dessa personer börjar förstå vad för skit de gett sig in på. Då kanske det går att sova, om man i alla fall gjort det för pengar. Det får väl tiden utvisa hur det utvecklar sig. Välkommen till folkbildning i avslöjandet av världens största mörkläggning i ett olöst svenskt statsministermord.
Det är det här priset man får betala för att lyfta fram hur vi alla blivit lurade. Det som bara besvaras med hot om polisanmälningar och nedstängningar istället för att svara på den sakliga kritiken. Det är poddens mörkläggande entourage som skriver de flesta frågorna till podden, vilket innebär att de 25% som podden skulle ta om hand om och vilseleda, förhoppningsvis börjar förstå vad som verkligen gäller. Det är vad jag tar med mig från de genomskinliga pinsamma försöken till att låtsas svara på lyssnarfrågor i något de kallar jubileum.